Jag har gjort det förut och ni verkar gilla kaffebrygga. Thank you.
brinner det lite. Har du husdjur? Börjar du prata med husdjuret som att du pratar med en bebis?
inte så mycket skum. Undrar om jag ska ha en sked. Du har en låda här alldeles bredvid dig. Egentligen vill jag ha sugrör. Jag har sådana här. Smaka eller om det är varmt. Det var väldigt sött. Eller nej. Det var väldigt mycket karamellsmak, men jag tror att jag borde ha tagit vanligt kaffe. För just det här kaffet är inte en favorit. Jag ska förbättra det här kaffet. Jag kanske ska göra det en gång till. Med vanligt kaffe. Så kan vi jämföra. Och då vill jag ha vispad grädde på toppen. Och kanske hacka lite blopp av på. Kaffe.
ses snart igen. Jag ska ta en klunk till först. Ja, men det är gott. Lite för svagt kaffe. Och eftersom det här bara är mellanrost antar jag. Eller? Det kanske till och med lätt. Det smakar nästan som lättrost. Jag vill ha mörkrost helst. Tack så mycket för att du har tittat.